Yes. Jag skulle tvätta här nu, men träffa kollegan lite sen. Har du kollegor i hissen? Eller i huset? Eller? Nej. Det var en granne helt enkelt som också skulle tvätta. Jag bara, ja, men nu är det faktiskt jag som har tvättid. Så att du kan palla dig ut i hissen igen. För pappa har tvättid sen flera dagar tillbaka. Så det blev liksom en tävling i ordväxling vem som hade tvättiden helt enkelt på väg ner. Jag fick ju snopet åka tillbaka då, därför jag såg att det var hon som hade tvättid. Jag hade inte förrän imorgon. Så sprack den planen. Hur fan ska jag klara dagen när mitt schema spräcks? Ja, men så är det. Så det var ju bara att åka upp igen. Så nu sitter jag här över på tänd på kaffet då som jag druckit. Två svarta koppar på 4 deciliter var. Så nu är jag så hispig så nu vet jag liksom inte vad jag ska göra av mitt liv. Ja, så kan det vara. Så att fundera på om jag ska storstäda hela jävla kvarten här. Ska jag göra det tycker du? Storstäda hela lägenheten. Det kan man göra. Det var väl en 7 år sedan sist. Ja, men det var ett bra tag sedan i alla fall. Det blir ju inte så jävla stökigt man är själv. Det är inte så att man har massa sketna jävla unga som ringer runt här med leriga stövlar när man är ute i gräs och snår och helvete. Ja, hade du barnlängtan eller? Det har jag faktiskt. Kanske man slipper sig själv för en stund och sitt fruktansvärda ego som är där inne. Fan, du ska prata värmlösliga tiden. Ja, men jag kan inte låta bli. Vi bara kommer in på det hela tiden. Ska man äta frukost först kanske? Nej, jag tror jag städar direkt. Fan, dra fram borsten och suger upp allt där. Det är ju lite dammigt längs Konors grot här. Ja, men det kan vara gött som sagt. Får gjort en liten städning här. Så att man får utlopp för koffeinet så att säga. Så kan det vara. Nej, men så att jag lämnar väl över där så kan jag höra av mig när ruset har lagt sig. Hej.